Det här är ju en unik utställning nu som vi visar här uppe i Timrå. Från Bengt Lindströms första verk till hans sista. Och det här är alltså en förhandsvisning för de stora kommande internationella utställningar runt om i världen. Oj, här känner man sig verkligen välkommen. Vilka färger! Gobelängen från 1975. Den här har jag sett förut. Den gjordes ju i Paris var det ju, för tusan. Den här var ju verkligen tjockt målad, måste man ju säga. Vad hette den? Stormvindens gud. Ja, det ser man ju. Det ser man ju. Det gör man ju faktiskt. Sen har vi norrländskt landskap. Den där jag sett i flera olika storlekar. Även som litografi, tror jag. 1932. Han var ju född 1925. Så då vet vi att han var 7 år sedan här. Och tittar man på den här nya bilden, den här bänken, så första klass. Första klassen. Andra klassen. Här hade han fått påssjuka, alltså. Här gjorde han en bild av sig själv med påssjuka. Här har vi tredje klass. Fjärde klass. Här kommer han upp lite längre i åren. Här gör han då i realen, så jag tror det är, ifrån rokokon. Gustavians stil man ser här från renässansen. Men det här är då hans första verk som han har gjort. Vi är alla filantroper. Vi jobbar för Bengt Lindström. Det är vårt stora mål. Att relansera denna fantastiska konstnär till den konstkategorin han tillhör. Här ser man från hans tid från 40-talet. De är inte signerade, kan jag berätta. Utan det är Sterbhusstämpel tryckt på passepartout. Det var ju så här att Bengt Lindström gick ju lära hos Grünewald och André Lhote. Det här är två utav de verken från den tiden, 46 till 51. Från 1965 till 1975. Det var alltså en Eriksgata för han när han på sina utställningar runt om, framförallt i Europa, drog fram. Så fort galleriägaren låste upp dörren så stormade folk in, och efter några minuter var alla konstverk sålda. Detta hände inte bara en gång, det hände under 10 års tid. En utav de större succéer någon konstnär någonsin har gjort. Vart man än tittar så är det ju färg. Underbart. Röd måne, det är också en variant. Men härlig, mycket mycket härlig. Men Bengt Lindström, där låg framförallt den stora succén i hans skapande. Hans färger, hans måleri, hans spontanitet. Han var fantastisk. Som alla stora mästare så är man ju influerad från tidigare mästare. I detta fall så är ju Bengt Lindström elev hos André Lhote i Paris. Linjerna känner man igen. Utvecklingen går ju framåt. Bengt går vidare. Och vidare kom han här till Paris. Han kom ju 1947 tillbaks till, och då bosatte han sig i Paris, Bengt. 1951, och går ni fram här och tittar så står det Bengt Lindström, Paris 1591. Han kanske har tagit sig ett glas vin för mycket, men det ska vara 1951. Till Paris när han började, färgkombinationer, man ser att det är mera matta färger, han har ingen klar struktur i sitt måleri. Här börjar han lite smått och får till det stora konstverket 1967 som heter Röd ängel. Den första komposition till den tavlan. Den är gjord 1962. Här har man någonting från Norrland som man gjorde. Skriet, det är inte ett original. Någon form av strukturlito som han har gjort. Ett år som man kommer ihåg från Bengt Lindström.
det här slutar också i en stor retrospektiv utställning som Bengt Lindström fick redan 1973 till 74 på Musée Galliera i Paris. Här kommer han upp 75 när han har sin storhetsvid. Det är också en litor här som vi har. Han började redan då göra i svartvitt. Tre perioder han gjorde i svartvita. 75, slutet på 80-talet och 95. Nu står konstnären på toppen. Nu står han med de stora ambitionerna att erövra världen. Men tiden går vidare. Det vart en stor depression 1976. Men Bengt, när det gällde sina konstverk, han klarade sig rätt så bra. Den där känner jag igen motivet på. Det där är alltså originalet till fasadmålningen på Örebros oljecisterner. Och vad kan det här vara nu då? Jo, men det är ju älgen. Också en målning som finns i varianter på litografier. Men vad är det där borta? Sen kom 80-talet, där han kom in på de isländska sagorna, den mytologin. Oj, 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 jag måste lägga av mig jackan. De fornnordiska gudabilderna som han målade av. Oden, Thor, Balder, Frej. Det här är ju bara så att man ryser i hela kroppen. Titta vilken skapelse. Och i slutet på 80-talet så flyttade han ner varje vinterhalvår till Spanien. Där låg han och målade. Han tyckte att det var lite för kallt i Paris. Där målade han under 1986, 87, 88 och en bit till på 1989. Nästan som man hör åska i bakgrunden, dunder, rysningar över hela kroppen. 1990 dog hans fru som han hade barnen, Alexander och Mariana tillsammans med. Bosätta i Paris. Bengt går in i en tung period i sitt liv. Naturligt givetvis. Han målar mycket svart och vitt som här i tavlan. Masken. Vi kommer upp i 92. En äldre oljemålning som han har bearbetat många, många gånger. Visserligen är det mycket färg på hans tavlor, men det är exceptionellt mycket färg på den här tavlan. Han gifte om sig 1996. Den här konstsalongen skapades 1996-1997. Och Y-et hade byggts ett år tidigare. Vad har vi här? Här har vi miniatyr. Skulptur utav Y-et. Det är verkligen aktuellt nu när Y-et behöver renoveras helt enkelt. Schysst att se. Han var sjuk 2003. Fick en stroke. Vart utslagen till 99,9%. Och det var på så vis att där slutar hans konstskapande. Och vad består nu denna framtid av? Vår lilla förening har nu bestämt sig. Vi jobbar tillsammans med de stora museerna runt om i världen som vi har kontaktat. Till vår hjälp har vi de svenska ambassaderna som hjälper oss i 11 länder. Och de hjälper oss att få in Bengt Lindström på de stora museerna. Och om jag säger då metropolerna, Chicago, New York, San Francisco, Los Angeles, Paris, Madrid, jag kan stå här och räkna upp hur mycket som helst, har vi kontaktat. Och vi har kontakt med vissa som är mycket intresserade utav denna konstnär som vi har döpt om vår utställningsnamn till, den fornnordiska mytologins mästare. Här är ju tavlan Woman's Dance som Gert Wingård använde för att färglägga fasaden på tinget i Örnsköldsvik. Och man ser här åskådliggör man ju det hela ganska bra faktiskt, eller riktigt bra måste jag säga. Där vid tavlan, den pixlas ut och sen läggs färgerna på fasaden. Att lyckas få igenom en sån här sak i en stad, det kräver sin man. Och det är ju Niklas Nyberg som står bakom, givetvis. Härligt måleri, kraftfullt. Vilken fart. Den vilda festen heter den ju, för tusan. Nu kommer jag på det.
Detta är en av de sista verken han gjorde. Han var ju väldigt ojämn, som jag berättade, under sin sista tid. Men här ser man lite att han kom tillbaka lite då och då. Men det är en av hans sista konstverk som han gjorde.